Bakish. På väg till Sundsvall. Hojar lite. As usual, per usual. Fan, vi får se vad det blir filmat. Jag är inte så säker på att det ens är någon som ska cykla eller någonting. Jag ska cykla lite, men ja. Ah, we'll see. Syns i Sundsvall helt enkelt. Jag må vlogga själv. Suger. Vart är min crew? Varför följde ni inte med för? Sjukt dåligt av er tycker jag. Sjukt dåligt att inte följa med. Jävla svin. Hej. Välkommen till min park. Vad tycker du om min park då? Det ser bra ut. Den är nice, eller hur? Nej, bara skit. Tyckte den är jävligt fin, ja. Läget då? No pounds. Det blir pedal grinds på den här. Levarna klappar inte än. Det är bra, då kan du göra lite sprockets och grejer på den också. Ja, din tur att göra trick, Macca. Jävlar! Spö alla mina trick på en gång. Hejo! Jihu! Jihu! Ja. Yeah. Nästa så jag tror du ska göra en bar av alltså. Ja. Ja, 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 ja. Ja, det var Sundsvall. Inte så lång vlogg den här gången faktiskt. Helt otroligt. Så ja, var nöjd för det.